Ni, en stor händelse idag eh, går av stapeln i Storbritannien. Det här är livebilder från Windsor. några mil utanför London. För Där ska ju prins Harry och Meghan Markle gifta sig idag. Och Ulrika, vad får de för väder? då? Ja, något De inte kan inte styra över Det är vädret. Ja, Allt är nog välplanerat, i minsta detalj, men det ser ut att bli riktigt fint mm. väder för att ta ett bröllop och för alla som ska titta på det längs med. också. Ja, Och som har köat sen någon dag tillbaka. Mm. Men, ja, det är inte liksom smällhett heller. Nej, utan det, är liksom, ja. det här är svensk tid. Och ja. Det innebär ju att det är klockan 12 ja. när bröllopet väl startar. Eh, 17 grader. Då, vi har det här högtrycket över Nordsjön som även påverkar vårt väder och som är på väg in över oss. Eh, men här ser vi att högtrycksryggen sträcker ju sig in här mm. över hela Storbritannien. Så att det är ju väldigt väldigt eh, gynnsamt väder för ett Utomhusjippo. Ja. Det bröllop. är nog en och annan som gifter sig i Sverige idag också. för Det är en klassisk bröllopshelg. Man det säga. är det. Ja. Så här då När bröllopet startar runt 17 grader, men sen så tror jag att det ändå kan gå upp mot runt 20. lite senare ja. under eftermiddagen då. Härligt. Mm. Som sagt, hur ser bröllopsvädret ut i Sverige? då? Det ser bra ut. Det det enda som man får börja tänka på ordentligt nu det är att faran för skogsbränder mm. är stor, eller mycket stor, i hela Götaland östra Svealand. Det är även eh, varningar för gräsbränder på många håll där snöna har dragit bort och smält mm. undan. Så det är någonting som kommer att bli värre, för att vi väntar inte in någon re, eh, riktig regn... Och och mängden här. Men du, Ni har ju varnat nu i en vecka ungefär för väldigt mm. höga vattenflöden, vårflod och så. Här. Har du fått några rapporter om hur det är? Har det sjunkit? Ja, det, det börjar. Kulmen ja. är nådd för de allra flesta vattendragen. Det ligger fortfarande ute i klass 3 för extremt höga flödesnivåer mm. eh, på sina håll i Jämtland. Men det, det är på väg att sjunka undan. Mm. Så jag tror att de kommer att nedgradera så småningom. Men det är ju inte över än. Nej, det lär det ju inte vara. Och det här var pingst afton, ja, Det ser ju ännu bättre ja. För, för gemene man, men inte för naturen. För Det är väldigt torrt. Det ja. är till och med så att det börjar bli eh, gula gräsmattor har jag hört talas om här alltså, runt ja. Halmstad. Det är på många andra håll också. Här är det molnigare, lite högre norrut i mm. landet. Men det, det är inte så att det var någon regn i sikt i alla fall? Nej, utan det är snarare att den här värmen fortsätter. Högtrycket också. Det mm. är ju då i fjällen vi får in regn. Ja. När man kanske inte behöver något regn. Men Nej. där vi behöver regn kommer ingen regn, som det ser ut just nu. Mm. väldigt varmt, det beror på hur täta de här slöjmolnen blir. Ja. Och framåt tisdagen, då kanske det kommer in lite instabilitet här med mm. skurar in mot Östersjölandskapen. Men det kommer ju inte att häva Nej. torkan. Det är bra, Ulrika. Tack snälla för mm. den prognosen.